Leadoo är en konverteringsplattform som hjälper dig att identifiera, engagera och konvertera besökare på din webbplats. Du har redan tusentals besökare på din webbplats som läser dina produktbeskrivningar och tar del av din marknadsföring. Endast blir endast en eller två utav 100 besökare till en kund. Leadoo hjälper dig att aktivera och konvertera leads genom teknologi och data. Den mest synliga delen av Leadoos lösning är våra chatbottar för konvertering av besökare till leads. Dessa är alltid skräddarsydda för dig och nyckeln är att de alltid är relevanta i sin kontext. Våra Customer Success Managers har byggt tusentals chatbottar för fler än 700 kunder. Och när du blir kund hos oss tilldelas du en dedikerad Customer Success Manager som hjälper dig att komma igång med Leadoo. När dina första chatbottar ligger live på din webbplats kommer din Customer Success Manager att övervaka bottarnas prestanda och proaktivt komma med förslag på ytterligare förbättringar. Du har redan tusentals besökare på din webbplats. Låt oss se till att du aldrig missar ett lead igen.